Det blev en åttonde plats i kvalitet. Hur summerar du det? Ja, jag tycker åtta är väl helt okej. Men tyvärr så otroligt dålig start gjorde jag. Jag har redan varit i testtracken, provat lite grejer med cykeln. Så jag tror vi kan få till det bättre imorgon. Men annars tycker jag att alltså, körningen mot slutet av heatet var ändå rätt så bra. Det var helt okej. Det var tight. Det var inte så långt upp till toppen. Liksom. Framförallt i topp 5. Det var bara några sekunder. Jag var lite passiv i början. Jag hade en ganska stor urpa i norska på tidskvalet. Så jag var lite passiv. Men jag kom igång på slutet och alltså åtta, det är ändå det är okej för starten imorgon, så det känns ju bra. Så om vi får till en lite bättre på cykeln, jag tror det, så kan vi nog försöka vara med lite mer mot topp 5 imorgon. Hur var känslan där ute på banan? Ja, det var jättenice. Alltså, med publiken och allting, det höjer stämningen otroligt mycket. Sen, sen för min körning kändes väl okej. Okay. Lite stiff, lite arm pump. Banan ganska hård, fick jobba mycket för att försöka köra om någon liksom. Men, overall liksom, en grymt bra dag. Alltså, jag hoppas vi kan ha lite schysst väder imorgon också. Som det är lite stelt och jävligt, men... Jag försöker bara vänja mig vid banan och tempot och lite sådär, men det går sent, det gör det. Det är en annan grej än SM. Ja, det är klart, här, det går ju inte att vila liksom, det går inte att rulla någonting, det är bara ut direkt, sen är det bara ge järnet och man är inte van, jag har inte gjort det här på länge, men jag tyckte jag fick till det bättre på tidskvalet och kom in lite, men nu, jag rök i skitåret av starten, men jag snirklade ju mig jättebra i början, så jag var upp som 14 eller någonting. Men sen bara efter två varv så är det bara som att vända på det, så blir jag helt stel och bara kört sagt helt enkelt. Vad ska du göra bättre till imorgon då? Ja, jag vet inte. Det är bara att bita ihop och försöka rulla på bättre hela tiden. Kanske försöka ta det lite lugnare i början och sätta mig och rulla med mer. Men vi får se. Ni var sist ut nu i kvalitet. Hur var banan då? Man hade ju faktiskt fräst upp någon raka och någon kurva och sådär, så alltså, banan är ju bra. Det är ju inte, det är bara att man är lite ovan med liksom, du får ju aldrig träna på det här hemma i Sverige utan att, men det är bara att bita ihop i lika fall. Vad är det för målsättning med morgondagen då? Jag hade gärna åkt hem med några poäng. Sen, ja, normalt på SM och sådär, då är jag ju chans att spöa Alvin och jag har gjort det förut, så men, omöjligt är det inte. Jag ska ju kunna vara där uppe och dra, men vi får vara realistiska och se. Ta poäng kanske, det hade varit kul. Jag fick inte till riktigt farten på tidskvalet och körde lite stelt och ville lite mycket och bromsa på mig för hårt i många kurvor liksom. Men sen i kvalhitet var väl okej med upp i andra sväng, men sen fick jag en liten tryckning på insidan så jag fick snedda över några spår och höll nästan på att lägga mig, så jag var rätt långt bak. Men körningen funkar bra och var väl uppe som, jag vet inte, uppe som 16-17 som bäst. Och sen tappade jag två killar och låg med som 18 länge innan jag blev omkörd av Evans då. Och då efter något varv så tappade jag momentet lite och gjorde en misstag nere efter norsken i uppförstrappan. Så jag kunde inte hoppa den riktigt och kom åt som förbi. Men annars så farten kändes rätt så bra och kriga på. Jag blev lite trött mot slutet bara, men annars inte bra. Känns det som att du börjar komma in i det, menar du? Ja, men det känns det som. Men jag känner mig att jag vågar ta för mig lite mer nu och göra lite tuffare omkörningar, vilket det måste man nästan göra i det här gänget. Det är så pass tufft liksom, så man måste vara jäkligt på och aggressiv för att ta sig någonstans. Målsättningen för morgondagen? Nej, men att ta poäng i bägge hiterna. Absolut. Nej, men helt okej. Jag hade lite problem i början av tidskvalet, men jag kunde sätta en bättre tid i slutet. Och sen kvalitet var helt okej. Såg killarna framför också hela tiden, känns som vi körde samma tempo, så känns bra. Få försöka vara med och aggressiv i början imorgon, så ska det nog bli bra. Har du varit krasslig inför det här eller? Nej, men jag blev lite krasslig i natt, så jag har inte varit superpigg, men vi gör vårt bästa ändå. Hur är publiken då? Nej, det är skitkul. Det hörs överallt, motorsågar och allt möjligt, så det är jättekul. Målsättning imorgon då, när det blir riktiga final hit?
Vad kan du vara? Ja, topp 15 såklart är ju ett bra mål, men sen har vi alltid liksom inställt på topp 10 så fightas för det, men är jag topp 15 i både hit och morgon så är jag nöjd. Hur känns det här då? Nej, absolut fint det. Alltid gøy att vara först och speciellt foran hjemmepublikum så är det ju extra gøy då. Så det är ju bara kvalit, men ja, det ger en god følelse för imorgon. Det är din första heatseger om man säger i VM. Ja, det är första gången som jag startar nummer 1, så ja, absolut gøy det. Berätta lite om heatet då. Ja, jag fick ju en bra start. Jag var väl egentligen först in i svingen, föltes ut som i alla fall, men han konen kom ju runt på yttern där. Så låg jag bak han och försökte att finna några linjer så jag kunde köra förbi, men då datte jag egentligen bara bakover och mistade lite bakhjulet hans. Det var två sekunder bak kanske, men så fant jag bättre flyt och kom upp i bakhjulet på honom och körde förbi, så då tog jag ledelsen. Och Liam Evers var ju bak där och pusha grejt på de sista rundorna, men jag klarade att hålla den bak mig, så väldigt förnöjd med det. Vad har du för motsättning imorgon då? Nej, målet är ju att kunna ta två bra starter som det här och så ja, ha den samma känslan som idag, så kan vi se vad som sker. Det är alla möjligheter imorgon. Är det speciellt för dig att köra här i Uddevalla? Banen och GP är ju helt likt som vanligtvis, men det är lite extra stress med mycket publikum och många som vill ha tak igen, men ja, jag syns jag hanterar det ganska grejt och koser mig egentligen bara hemma. Du körde igenom kvalitet men en bit längre bak än de andra. Ja, tyvärr typ ett eller två var bakom. Jag gjorde jäkligt bra start faktiskt och var med bra första varvet, men sen ut på andra varvet så i startkurvan så tappade jag fram hjulet och drog om kull rätt ordentligt faktiskt. Det gick bra och så, men styret var lite snett och sådär, så att ja, jag åkte in i depån och fixade det lite och sen försökte jag bara rulla och få lite tid på banan och ändå ja, men, inför imorgon känna lite på det. Så. Hur var känslan innan kraschen då, vi säger tidskvalet och fredträningen? Överlag har jag haft bra känsla på banan idag. Och banan har varit jäkligt fin. Nu tyckte jag dock att det var rätt sketchy upphopp och grejer. Det var lite så här små grejer som var rätt äckligt. Men överlag så har banan varit superbra hela dagen. Och ja, jag trivs bra. Bara 19 stycken med MX2, vad säger man om det? Ja, det är bedrövligt. Jag tror det är minst i år. Jag tror aldrig vi har varit så få att alla tar poäng. Liksom. Det är synd, men ja, vad ska man säga? Hur var publiken här ute då? Ja, de är grymma. Fast man låg ett par bakom så hejar de på. Så det är jag tacksam för. Man blir ju lite extra peppad liksom. Bättre imorgon då? Ja, idag spelar egentligen ingen större roll. Speciellt när vi bara är 20 eller vad vi var. Så det är egentligen bara plats på grind. Men ja, vi laddar om för imorgon. Jo, men jag tycker det har varit en schysst dag. Slutade 12 nu tror jag i kvalet. Så det är godkänt absolut. Jag är inte bättre än så just nu. Det är stort gap till dem framför, så det är en bra dag, så är jag väl 12-13 och sånt där. Och få till det idag så blir det 12, så nej, men absolut en bra första dag här. Friträning, tidskval innan, hur var känslan på banan? Jo, men det var bra. Fria träningen lite halvsig kanske, kändes inte jättebra. Sen tycker jag ändå tidskvalet att jag gör det rätt bra. Bra med tidsmässigt där, inte allt för långt efter. Så nej, jag tycker på tidsvalet så tycker jag att jag vänder det och sen tar jag med in i kvalet med, så det var skönt. Händer det mycket med banan under dagen? Inte överdrivet mycket idag faktiskt. Tycker det har varit jättebra hela dagen. Det är lite hopp, man får lite koll på, det börjar bli jävligt kantigt i vissa uppgångar, så det gäller att ha koll på vad man kör där. Sen tycker jag att den har hållit sig riktigt schysst. Skönt att slippa regnet eller? Ja, än så länge, det är fantastiskt gött. Lycka till imorgon då. Tack så mycket.